Jag är så jävla trött bara. Jaha, det är det? Ja. Det är din energi som är låg. Ja, god morgon allihopa! Klockan 05.05. Nej, helvete heller. Klockan är typ 8 eller? Nej, 7:30. Ja. Vi har packat nu alla väskor för vi ska åka till Rome. Rome. Vi får se några kommentarer. Det heter inte Rome, det är Rome. Rome. Nej, men man säger ju Rome. Ja, jag tror det. Rome. Ja. Mm. Så vi åker nu om några minuter. Och det har kommit så jävla mycket snö. Ja. Jag var uppe vid 06.00 och gjorde 100 armhävningar. 5 minuter till, baby! Får jag sova så? Jag ställer klockan! Alltså, Rasmus, han är så här. Han ligger och sover fram till klockan 7:30. Och du säger att vi ska hämta Fille 8. Och det tar typ 30 minuter in till stan i det här väglaget. Ja. Ja. Nej, jag tänker så här, jag har liksom redan börjat. Jag klipper bort det där. Nu kör vi. Ja. Vad är det du har lagt allt här på golvet? Han har typ med sig en stickad tröja för han har köpt en ny. Han kommer känna sig jättefin och cozy. Ja. Och sen så det är så, där. Så han tänker inte på att han ska åka i backen och att. Jo, så han med underställ. Ja, du har det. Ja. Bra. Och sen en t-shirt tror jag. Tror du? Jo, det är en t-shirt tror jag. Jag har en typ sån här tröja som jag kan ha på. Och en hoodie. Har du dina handskar med dig? Nej, det har jag fan inte. Du har inte dina handskar med dig? Nej. Vart är de då? Jesus, jag tror att de är här. Åh jävlar, vilken life savior. Åh hjälp, alltså jag säger det. Han har bara med sig så han ska mysa sugan. Sen alltså. Åh just det, tack baby. Det var bra. Alltså det hade varit så jävla roligt om jag bara hade tagit med dem utan att jag hade sagt. Ja, det hade varit schysst faktiskt. Jag frågar dig, har du tagit med en tandborste? Ja, det har jag. Då har du tagit med en tandborste. Ja. Men vad ska du borsta tänderna med? Ja, jag är trött. Skulle du bara ta lite vatten och el eller? Jag är trött. Ja, du är trött. Du är knäpp. El? Du har ju eltandborste. Jaha. Nej, men det är jättebra tandkräm. Ja, jag är trött. Eller tror du att vi bor på hotell eller? Nej, men bussan kanske har. Fy fan, du ska tänka att bussan har allt. Tagning! Ett! Spring! Spring! Dumma! Så! Spring snabbt! Spring snabbt! Spring! Jag är snö i hela skogen! Vet du vad jag är tacksam för idag? Nej, inte. Att du gick ut och satte på bilen så den är varm. Ah, kul! Faktiskt. Oj. Jag måste vakna till känner jag. Jag ska ringa Bosse, så han har inte hört av sig på hela morgonen. Jag ska säga att vi står utanför. Är inte du vaken? Ja, ja. Ja, vi är utanför. Är det? Ja. Ja, det är inte. Jo, det är visst det. Nej. Vi åker från oss nu. Ja, okej. Ja. Eller tror jag väckte honom. Kan jag väckte honom? Ja. Ni är likadana ni två. Han är värre. Vi drar till fjällen. Fest hela kvällen. Ute och grillar. Och sen är det kanske många som undrar, vart är Kia? Kia är död. Nej, Kia är inte död. Men Kia är hos Emelies morsa. Så då, jag tänkte först om hon skulle följa med till Romme. Men nej, det går ju inte. Nej, hon kan inte vara själv hela dagen. Liksom. Nej, jag tänkte att hon skulle vara med i pulkabacken. Ja, du pulkar. Nej, skidbacken. Ja. Ja. Men nej, det är bättre att vi åker och koncentrerar oss på oss själva bara. Men hon hade tyckt det var så jävla trevligt. Ja, jag vet. Jag vet. Det är det som är. Men låter. Det är isen. Vi väntar på bossan här. Och han är jätte seg alltså. Han är jätte seg. Jag och bossan beställde ju skipass idag och imorgon istället för imorgon och fredag. Mm.
Och nu bussen tar ju 100 år bort sig, så klockan är 9 nu. Det tar 4 timmar att åka till Romme. 9, 10, 11, 12, 1. Och så ska vi in i stugan och skit först. Så kanske vi alltså, hämtar ut grejer. Så att vi kan åka vid 2 kanske. Bussen! Varmt välkomna. Hej, välkommen. Jag kan säga att det blir inget åka idag eller vad? Rasmus har så dålig energi och så dålig... Ja. Nej, men jag sov så jävla dåligt ur det. Jag om katastrof. Nu somnar du. Jag vet inte. Jag har haft kaos i natten. Har det varit mitt ansvar att planera den här resan eller? Det har varit ditt ansvar. Okej. För det jag ser nu, när vi har ju en stuga som är lite utanför Romme tydligen. Jag tänkte att men det tar en kvart att åka till backen. Det var lite billigare stuga och sådär. Sen kollar jag avståndet nu då, från stugan till backen. Då har vi ju nästan 4 mil då. Så vi ska åka cirka 40 minuter till backen då. När vi ska dit. Och sen 40 minuter hem då, självklart. Just det. Ja. Det säger att det tar, ja. Ja. Jag kan säga att det blir inte mycket att åka idag. GPSen säger att vi är framme 12.41 med huset. Det är, nu är planen så här. 12.41 när vi huset. Låser upp. Så vi åker dit vid 12.43. Dock, vad är för hastighetsgräns här? 100. 100, ja. Och 100. Körde 60. Oh, okej, okay, så vi kommer komma säkert vid 13.00 vid huset. Ja, så kasta in skiten. Mm. Sen åker vi direkt. Jag tror det är 40 minuter i backen. Mm. Då är ju backen 13.45. Mm. Så kan vi köra i 2 timmar. Det blir dagen. En bra plan. 2 timmar bättre än inget. Absolut. Bra. Bra att du är positiv. Och då får ni ut era skidor och allt också. Till dagen efter. Ja just det. Man får man behålla skidorna hemma? Jag tror att du får ta in på tävlingen. Gäsa. Gäsa. Nu har vi 3 timmar kvar bara. Det är ju underbart. Det går snabbt. Jag glömde skidlaget hos. Båda? Ja, båda. Ja, men det är helt makabert alltså. Det här är helt sjukt alltså. Du glömde glajna till både dig och mig. Är det värsta som skulle kunna hända eller? Ja, men vad fan. Bosse, för helvete. Du hade ett uppdrag. Tog du med mina termobyxor då? Som är med. Men varför lägger du så mycket ansvar på honom? Nej, men det var ju han som hade glajerna. Ja. Han glömde till och med sina egna glajer. Alltså det här börjar här dagen alltså, fy fan. Först är vi försenad med 2 timmar och nu har jag inga glajer eller? Det är så fruktansvärt det är det. Men vad gör jag då? Ja. Jag kan inte köra skidor utan glajer. Nej, du kan köpa lite skit. Jag ska köpa nya där. Vad kostar det här då? Fy fan. Och sen har vi Filip bara såhär igår. Bara, fan Rasmus, ska du ha twin tip eller? Vad fan är twin tip? Ja, men om du vill åka baklänges. Ja. Ja, vi kör twin tip då, du åker baklänges eller 360 då, fan. Jag kan göra ett hopp om du vill. Vet du vad jag kom på? Jag glömde min baklava. Pengar med. Alltså det sjuka är när man åker på sån här resa. Sån här resor, det är nästan dyrare än att åka utomlands alltså. Jag kan bidra. Tack så fan. Det är ju det. De här resorna är nästan dyrare än att åka utomlands. Ett skipass kostar 1000 kronor per skalle. Alltså då kommer du nästan fan i en flygstol till Spanien. Ja, faktiskt. Det är det. Du kan
kanske inte kommer på värsta jävla solresan. Men... Nej, men du kommer ju, alltså du 100% tycker hitta en flygstol till Spanien för mindre än 1000 spänn. Ja. På den här sista minuten. Men du har inget hotell, men du är ändå i Spanien. Ja, ja. Det är där. Ja, då har du bara kläder, va? Ja, två. Och nej. Eller alltså sådana, inte sådana. Ja, alltså sådana, så här. Ja. Har du det? Ja. Men säg det då, för fan. Ja, men du vill ju inte ha den jag tog fram någon till dig. Vad var det då? Rosa eller vad? Bara svarta. För som man bara trär upp så här. Ja. Ja, men det var ju exakt det som jag ville ha. Ja, men du ville inte ha dem när jag tog fram dem till dig. Så jag nej till det? Ja. Men det var för att jag hade en egen kanske. Nej, jag hade samma. Just det, jag hade skitcool. Alltså det är en clown. Så man har så här clownmun med tänder och skitcool som går upp hit. Så jag hade sett som en lilla kung i backen. Men nu får jag köra med helt vanligt svarta istället. Ja, eller om du vill öppna dig igen där. Ja, jag får se. Det kanske finns skitcool där borta. Ja. Men då är du med det två. Tänkte du på mig? Jag tror, ja. Tänkte du? Det blir tre, jag bara plockade in dem. Ja, men det var inte... Fan vad nice! Då är vi ändå på rätt plats. Ja, nu är det snabba plockar. Klockan är 13.00. Skidbacken stänger 16.00. Mm. Packa ur. Klä på er. Hör du mig här bak? Mm. Ja, klä på er och sen är det raka vägen till backen. Mm. Okej? Okay? Mm. Ska du åka igenom där? Ja, jag har inga andra glöjor för den här idioten glömde mina glöjor. Skyll inte på honom. Ja, det var hans fel. Mm. Nu går vi in. Oj. Backen glömde, eller parkeringsbromsen. Nu stannar puckan. Chop, chop! Du måste springa! Du kommer inte hinna åka skidor, Anna. Jo, men spring nu! Det här är stugan. Jag hyrde en specialare till dig bara. Jaha. Det här är din stuga. Och det är min och Bossas stuga. Ja. Sen har du utedasset där. Det var ju stort! Au! Jävlar! Halka inte här, du. Jävlar, vad håll då? Yes! Du säger att jag ska springa och hålla på. Ja, men nu då? Vart är nyckeln? Jaha, det här är baksidan. Bosse! Oh, jävlar, aj, fan, det här är ju som att bestiga Mount Everest. Dö inte där nu. Det var går ner. Men det här var mysigt ju. Eller? Det var jättemysigt. Det gillar jag. Jag tycker att det är lite kallt. Ja, det är kallt ja. Är det ingen värme här inne kanske? Det är stugan tar värme. Men kolla här, och det är ett loft där. Ja, men se på fan. Det var jättemysigt. Ja. Ska du och jag sova här inne? Men är det så att det existerar värme så... Sätt på elementet då, om det finns. Tack gud. En kamin, ja. Hallå? Ja. Det är en kamin här. Ja, Bosse, du sover där uppe då? Ja. Eller vad är det där för dem? Det är bara massa skit där. Aha. Går upp och tittar. Åh, jävlar. Ja, men här var jättemysigt ju. Ja, vi packar in allting. Ja. Och så klär vi om nu, unga. För nu är det bråttom. Vad är det för jävla toalett? Hallå? En eltoalett? Ja, exakt. Hur gör man med den då? Du ska bajsa tror jag i hål. Nej. Jo. What the fuck? Jag ska hålla mig. Här kan du läsa. Hur man bajsar? Ja. Ja. Eller nu packar vi. Vi ska tömma den här kanske. Nej! Ska vi tömma den efter vi är klara? Vi går till dasset. Jag bajsar ute tror jag. Nej, men det står säkert att du ska tömma. Men då är det så här. Då, är det, då inför vi en regel, Bosse. Vad blöt du är på ryggen, har du gjort? Jag är jätteblöt.
Ja, men då inför vi en regel. Nu, dock är jag jävligt bajsnödig nu. Du sätter inte bajsare. Vad ska jag göra då? Ja, men nu packar vi in boys and girls. Åh jävlar, här inne är ett pisskallt. Kolla, den här har jag nog dragit upp till max. Här är jättekallt. Här är jättevarmt alltså. Jävlar alltså, vad nice. Filip gillar inte ens värmen. Så det här, valde du det där rummet eller? Ja. Du valde, och det här är, det är skitvarmt rummet. Kolla, jag har en king size. Åh oh, fy fan, hör upp. Du, jag har ju fem sängar här. Åh helvete. Varför är det så varmt här uppe? Alltså fysikens lagar, Emily Ringholm, så stiger värmen. Så det är bra för dem som ligger högt upp. Och vi ligger ju lite längre ner och då blir det lite temperaturskillnad. Ja, men i värsta fall får vi sova allihopa där uppe då. Nej. Det är middag. Det är du och jag, Cinderella. Jag är jättebajsnödig, hur fan ska jag hinna läsa det här innan jag bajsar på mig? Läs innan användning, fäll upp locket till sittringen, sätt en vattentät Cinderella toalettpåse i skålen. Ah, jag kommer hinna skita på mig när jag gjort det här. Där har vi en sån. Ja, det här känns ju riktigt snuskigt, hur öppnar man den här jävlarna? Jag ska bajsa den här. Så, använd toaletten och fäll ner locket när du är färdig, tryck på spolknappen. Släpp påsen ner i en färdig bränningskammare. Toaletten är nu klar att användas igen. Ja, då kan jag bajsa. Vi ska se vad jag har att erbjuda. Men är det, har du två par? Mm. Har du med dig två par? Mm. Varför kan jag inte ha de här då? Men jag tror de är repiga eller? Ja, men då ska jag köpa. Men de här är skitbra. De här vill jag ha. Eller det? Ja, ja, då ska jag köpa. Ja, ja. Ja, men nu är jag startar. Brinner det nu alltså? Mitt bajs brinner, ja. Jag kissar bajsar ju i den påsen. Bajsar man inte så? Ja, du måste ta en Cinderella-påse. Och lägga där. Och sen gäller det att sikta i påsen. Vad lägger du här i bara? Ja. Usch, vad äckligt. Ja. Men inte så går ut när jag kissar. Jo. Jaha. Hur fan ska jag kunna ta det seriöst? Jag är seriöst som en skidåkare. Jag ska ju åka Twinty. Har du instruktionen där? På golvet. Har du råd på golvet? Ja, jag hade bråttom, jag var bajsnödig. Snälla. Dyngredo. Fy fan, det är ju den fulaste glasögonen jag har sett alltså. Men, man tager det man hager. Eller vad fan man säger. Men man är inte snabb alltså. Det här är livsfarligt alltså. Jävlar mitt knä. Hör du? Vart är du? Alltså du måste vara jätteförsiktig ute. Jag tror inte jag halkar eller? Ja. Alltså det är så här nu. Bossan måste vara kvar. Och knega lite, men klockan är ändå 2, så jag och Emily kommer hinna, vi kommer värma upp, kommer vi göra. Så vi hämtar ut alla skidor, för imorgon är den stora dagen, för det är imorgon vi ska åka skidor hela dagen. Jag får lite dåligt samvete att inte använda den här. Ja, men jag får med det. Men... Ja. Männen. Nej, vi kommer inte hinna så jävla mycket heller. Nej, vi kanske hinner åka ett åk. Ja, men det är i alla fall någonting. Kommer inte vi kan åka. Ja, men det är det. Jag åkte 2 gånger innan. Nej. Ja, exakt. Du leker med fucking döden, gör du. Ja, men det gör du. Ja. Okej. Okay. Förlåt. Kom. Kom, ge mig en arm. Jag skojar bara. Och det är 37 minuter dit. Ja, men det är bara gasa. Det är du som har bokat där. Ja, men det stod att det var, typ 20 minuter. Oj, jävlar, det är så hårt. Det stod att det var typ 20 minuter. Mm. Typ. Tror du ens vi hinner med ett åk? Ja.
Ja, det gör vi. Det beror på hur lång tid det tar att ta ut skidorna. Ja. Men ni har ju bokat allting så här. Ja, exakt. Men jag tror det är bara idioter som kommer klockan 2:30. En och en halv timme innan det stänger. Ja. Eller hur? Eller nej. Ja. Det är spännande det här. Ja. Vi blev lite sena helt enkelt. Ja. Så får det bli ibland. Ja, vi har hela dagen imorgon. Ja. Så nu ska vi bara, du och jag ska bara känna på varandra. Eller på backen liksom. Ja. Okej? Okay? Ja. Kanske jag gör en 360. Känna på varandra. Vad ska vi göra? Ja, det kan vi göra också. 360 ska du göra? Ja, det kan jag. Tror att det ska göra faktiskt. Backflip? Nej. Absolut inte. Vi har precis kraschat med bilen. Men baby, jag vill se vad jag har på det. Jag körde helt normalt och sen det är isbana hela vägen och nu står vi i diket. Ja, det gick fan inte fort alltså. Vi körde 50 km i timmen och vi gled av. Fuck. Åh, oh, hela underredet är säkert paj med. Alltså jag orkar inte med det här alltså. Det går när man flyttar, tror du inte? Jo, det tror jag. Fan, om bossan hade varit med nu. Så länge det inte kommer någon på andra sidan vägen, det är därför då frontalkrockar vi. Åh, varför ska allt hända idag? Alltså det här är den sjukaste dag. Kolla hur det ser ut. Ja, bara inget är sönder på bilen. Jag får ingen grepp alltså. Alltså det gick så jävla sakta. Ja, och vi bara liksom från jag körde 45 km i timmen. Och det, problemet är ju spåren vi kör på, de är is. Så jag bara så här, vi bara satt oss bara puff. Ja, det var läskigt. Alltså jag hängde inte med i svängen. Man kände bara hur man gled och gled och gled och gled. Alltså förstår du om det hade kommit en lastbil samtidigt? Ja. Ja, nu alltså, har jag respekt för den här vägen alltså. Ja. Jag kommer inte köra mer än 40 km i timmen på den här vägen. Det var läskigt. Men jag trodde inte att du skulle hjälpa med hans hjälp. Nej, det trodde inte jag heller. För alltså, det satt verkligen stel. Precis när han drog så kände jag att jag kommer ingenstans. Nej, och jag tryck som en jävla... Alltså, jag tog in så jag nästan bajsade på mig. Nej, men på riktigt, jag tog in som ett djur. För jag kände att vi sitter fast. Det hjälper inte med honom. Nej, men det här är livsfarligt alltså. Och så bara lossnar vi. Det är ju en känsla alltså. Men jag hoppas men inte... Något jag märkte var att folk var jävligt vänliga här. Ja. Varenda bil stannade. Ja. Det fanns inte en enda bil. Hade du varit i Norrköping så hade det inget sånt. Nej. Alltså folk var så jävla trevliga. Vilken jävla dag är det? Ja, det är galet. Ja, nu är det så. Nu vi noterar vi att jag bara har en handske. Jag tog inte av mig den när vi gjorde den där rescue-grejen. Jag hoppas den ligger bak, annars var det jävligt jobbigt faktiskt. Ja, då ligger den i någon jävla snöhög där borta. Bara en handske med. Vad är det för jävla skit? Nej, här! Hitta han! Wow! Vi har två handskar. Nu hämtar vi skidorna. Så kör vi en liten uppvärmningsåk, baby. Ett är ju bättre än inget. Ja, så är det faktiskt. Det var lite folk ändå. Ja. Jag trodde inte vi skulle ha spöken. Det är inget lov eller någonting heller. Vi pirrar.
Ja, lite faktiskt. Lite? Ja. Men det här, det kommer gå bra. Ja. Det är uppvärmning idag, det är imorgon som är den stora dagen. Uh-huh. Så jag behöver bara just såhär. Tänk inte så jävla mycket, bara kör. Bara kör. Ja. Jaha, vi har något att berätta. Mat! Nej, ja, mat har vi med oss också, absolut. Men vi har något att berätta. Jag har hört en fågel har viskat i mitt öra. Vad? Han har åkt av vägen. Fan, visste du det? Oliver? Ja, vi åkte av vägen. Det var sjukt. Nu blev vi uppvärmda. Ja, vi åkte i riket, gjorde vi. Nej, jag satt och körde 45 km i timmen. Ja. Hela vägen var så här. På bilspåren där man åker var is. Okay. Det var, gick inte att hålla i ett spår. Typ. Nej, det gick inte att hålla ett spår. Typ. Det var också så att det gick ner så här. Så när du väl kom in så gled du ju ner. Ja, just det. Körde 45 km i timmen. Så bara släpper den bara vuff, rakt ut. Och det är så här kulle. Så bara puff och rakt ut. Oh. Så jag har ingen aning om något i bilen sönder. Ännu mer. Ja, vi klockade en gång tidigare. Den ska in på lagning för att vi har klockat tidigare med den. Så jag vet inte. Åh oh, nej. Jävla sjukt. Och det är väntetid i maj. Ja. Fick jag bilen. Ta alltihop på samma gång bara. Ja, jag sa det. Ja. Håll det. Jag ska dra i hälen. Så var jag. I alla fall. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Imorgon så är den stora dagen. Då ska vi köra skidor hela dagen. Ja, då jävlar, då ska alla köra. Ja, då kör vi allihopa. Det ska vi göra. Som en liten familj. Det ska vi göra. Ja. Ni får det bra. Det är mysigt. Hej!